Hej så att ni är där på min kanal. Just nu sitter bilen utanför Ullared. Och jag kollade när jag gjorde min senaste Ullared-video. Och det var nästan ett år sedan. Ett år sedan, alltså det är 7 veckor sedan jag hört. Så jag är så taggad på att gå in och shoppa. Jag vill liksom kolla på massa typ vårsaker de har fått in. Jag vill kolla liksom lite så här. De har gjort om lite, fått in lite, kanske lite nya kollektioner och sådana saker. Kolla lite vårkläder, vi kollar lite, behöver lite nytt smink och sådana saker. Lite inredning och... Ja, men lite kattgrejer och sånt också, för vi har fått lite fler katter för att vår katt har fått barn. Så att vi ska kolla lite kattgrejer och sånt. Så jag har ändå så här hel inköpslista och sånt på saker som jag liksom vill kolla på. Så att det här kommer bli väldigt roligt, kanske dyrt, men väldigt kul i alla fall. Så jag hoppas i alla fall, ni vill följa med mig och shoppa inne på Ullared. Jag tänker att vi börjar på en hylla som vi faktiskt inte brukar börja på. Och det är liksom typ, om det är lite växter och sådana saker. Vi brukar typ, alltså varje gång, enda gången på Ullared så brukar jag alltid missa liksom den här hyllan. Men jag tänker att vi ska kolla lite typ såhär, kanske ha någonting till mitt rum. Alltså typ såhär, kanske typ några fjädrar, eller bara typ såhär nya blommor och sånt. Alltså jag är inte jättebra på att hålla såhär levande växter liksom vid liv. Men jag vill lite kolla så om vi har, om vi hittar kanske någon kruka eller typ såhär någon blomma bara har typ i fönstret. Det här var en väldigt fin hylla liksom, man fick väldigt såhär vårkänsla liksom. Den här krukan tyckte jag väldigt. De här var snygga, de här också. Såhär, modern, liksom stylish. Och sen visste ni, jag har faktiskt flera sådana här hemma. Inte just den här färgen, men jag har liksom vissa sådana här rosor som man kan köpa. För 13 kronor styck. Jättefina, så kan man liksom plocka upp en egen bukett, liksom lite olika färger såhär. Jag tycker det är jättefint. Jag har faktiskt såhär, liksom de här bilderna typ i bakgrunden på typ Instagram-bilder och sånt. Alltså jättefina, bra tips. Jag älskar verkligen retro. Och den här hyllan verkligen typ som gjord. För jag ska visa något om liksom de här typ... Ja, men både tavlor och jag vet inte riktigt hur man ska kalla detta, men typ en tavla, eller liksom det här är metall. Och så här liksom, så coola. Vissa är liksom motorcyklar, sen finns det någon som typ så här bensindunk typ. Jättekoola de här. Alltså det finns flera olika liksom. Ja, alltså, åh, älskar. Sen finns det här med Harley Davidson. Det är så här brickor, alltså olika. Det finns typ olika så här magneter också. Man kan sitta på kylskåpet. Oh, det här var också snygga. Och sen om lite olika tavlor. Här, vissa kan man hänga upp så här. Och jag tror vissa finns typ så här med kanske någon krok och baksidan och sånt. Men lite olika. Jag vet att vi har någon sån här hemma. Inte någon av de här tror jag inte. Men vi har typ någon liknande typ sån här. Alltså älskar. Lite mer bland inredningen. Jag måste bara visa det här. För jag tyckte att det var så cool. Det är liksom ett ansikte eller typ som typ mask nästan. Och så håller det liksom en hand så här. Så fanns både den i svart och så fanns den också i liksom silver. Fast det är som typ lite såhär smutsig silver om du kör med den här typ med som det här och såhär. Jättecool. Här fanns också liksom ett typ ett ansikte. Så här liksom bara ett lite mindre ansikte. Alltså 100 kronor, man tror ju inte att den här ska kosta liksom 189. Alltså den ser ändå rätt lyxig ut liksom. Men jag måste säga det här, för att det var så snygg. Det här är liksom böcker. Så står det liksom fashion. Och så här liksom såhär, det är alltså inte bok utan liksom bara såhär. Man kan liksom lägga grejer här i. Alltså typ designerbok, fast ingen bok. Ja, om du kör med den här. Jättesnygg, och här står den som fashion, liksom sleek. Vanlig svart, liksom så här. Och sen liksom mer designerbok är också den här, som är liksom Coco Chanel. Alltså så snygg, och står det så här, och så är liksom då ingen bok, utan det är bara öppet. Så, men jag tänker att jag ska ta faktiskt, för det fanns både en, den är svart, och så fanns den liksom stor så här. Alltså 100 kronor för en sån här stor bok. Helt sjukt, och liksom så här textur och allting. Supersnygg. Jag tänker ta en sån här. Den här. Men jag tänker att det fanns liksom både den här i en liten modell och finns också den större. Men jag tänker att jag tar en. Oj, en sån här. För den var väldigt snygg. Och sen tänker jag liksom på den här då. Sen tänker jag att jag ska typ ha den här. För det är väldigt cool. Så läcker man den typ så här så ser det ändå liksom snyggt ut. 30 kronor för den, 100 kronor för den. Jag tycker det var väldigt bra. Och sen fanns det också en sån här svart, också i stor. Och så finns det också den liksom lite mindre. Men jag tänker att det är kanske tråkigt att ha två stycken i samma liksom design. Bara olika färger. Dock hade det varit kanske snyggt. Men jag tänker att vi tar faktiskt den här bara för att det är så här. Men varierar lite. Sen lite mer inredningsgrejer för att göra snygga. Den här var jättefin. Alltså bara så här. En annars, alltså guld är ju riktigt snyggt. Den här, 100 kronor. Också riktigt cool. Och här finns också i silver. Finns den här leoparder. De här, alltså, de har faktiskt väldigt snygg inredning här. Och här fanns också ännu till ansikte. Kanske jättetråkigt, men jag behöver faktiskt nya bläckpennor. Så tänker jag köpa ett sånt här pack med typ 10 stycken kanske.
för 30 spänn. Det tycker jag nu är bra. Det här blev jag så glad över när jag såg. Det här är liksom pennor som jag använder typ hela tiden. Det här är perfekt, det är liksom bläck fast man går sudda. Liksom med hjälp av friktion. Det enda är att det här är liksom de som är 07 och jag har de som är 06 hemma. Men jag tänker att det är så här. Vi kör på dem ändå. Och sen sitter jag också refills för 45 kronor. Och jag älskar, den blåa är faktiskt den jag använder mest. Det finns också i grönt om man vill ha det. Men det här liksom, då finns det bara sån här paket. Men jag har grönt hemma så jag behöver faktiskt inte det. Och det här är någon annan typ av penna. Men jag tänker också ta sån här som är överstrykningspennor. Och jag har faktiskt en som är i gul hemma. Men jag tänker att jag behöver de andra ändå. Så att det är lika perfekt. Och sen tänker jag också ta en sån här. För jag älskar liksom att de har typ glosor och sånt. Att man liksom skriver typ så här, om det är svenska på ena sidan. Och sen typ om det är spanska eller engelska liksom på andra sidan. För att så här, då kan man förhöra sig själv. Så jag tänker att vi tar en sån. 13 kronor. Och sen tänker jag också ta ett sånt här block. Som är liksom typ delas upp liksom. Olika sidor. Så man kan liksom ha olika ämnen och sånt. Perfekt, älskar sån här. Och en rosa färg. 20 kronor. Bland lite spel och sådana saker sitter så faktiskt det här. Och jag kollar ju på det bästa test. Jag älskar verkligen bästa test. Och han är, alltså David Sundin är för rolig. Så jag tänker att vi testar faktiskt det här spelet som här heter Från och med nu. Som är liksom typ ett familjespel liksom. Man har typ lite olika utmaningar och sådana saker. Tänker att det kan vara lite roligt. 2 till 8 spelare. Det blir perfekt. När vi ändå snackade om bäst test så såg jag på Ullared-bloggen, alltså på deras Instagram-sida, att det finns en alltså bäst i test-bok. Liksom där finns 199 olika hemmatester. Så jag tänker att det här måste vi köra på. Jag älskar verkligen bäst test. Vissa kanske tycker så här sudoku är jättetråkigt, men alltså, jag vet inte, jag bara typ tycker det är lite roligt. Och det här ser det kanske lite för enkelt ut. Men jag vet dock inte, det finns nämligen 3 olika böcker, vill jag ha i alla fall. Ja, 3 olika. En som är grön, lila och blå. Men jag vet inte, jag vet faktiskt inte om det finns liksom att det är typ så olika svårigheter eller sådär. Det kanske det är, men jag vet inte, jag tror jag tar kanske en lila då. Ja, vi kör på den lila. Det kanske är enklaste, I don't know, men jag gillar i alla fall det här. Så vi tar en sån, 12 kronor. Eftersom man har lite gamla skador och sånt, liksom när man sportar så mycket så bara är det perfekt att alltid passa alltid på att köpa sån här sporttejp när du är på Ullared. Det kostar 27 kronor. Jag tänker ändå så här. Ska jag köra 3 stycken sådana kanske? För svart är ändå bra. Det fanns faktiskt inte. Det brukar finnas rosa och blå också. Men nu finns det bara svart. Vilket ändå är kanske lite tråkigt men det är chill liksom. Så jag tänker vi tar lite sådana. Det här är perfekt. Alltså det här är den bästa sporttejpen alltså någonsin. Det finns liksom typ också med lite sådana här typer och sådana saker. Alltså det liksom funkar. Men jag tycker inte alls att de är så här bra och elastiska. Så att det här kan jag verkligen ta och rekommendera. Om ni typ har någon skada, typ så här handleden eller typ kanske ett knät eller vad som helst. Då är det perfekt. Jag tar en till sen och så får jag lägga bort det i så fall om jag ångrar mig. Det här är verkligen ett grymt tips enligt mig. Det är liksom sådana här proteinbars. Jag har dock inte testat den här från NYX. Men de här ska liksom, det här är no added sugar. Så jag hoppas att det här liksom är god. Men det finns både cookie dough, sen finns det också peanut och sen finns också caramel. Men jag tänker att jag tar liksom en typ en sån här låda och så fyller jag typ med 10 stycken och så har jag liksom, för det här är perfekt att ha typ så här det, när man har långa dagar i skolan och sådana saker för att alltså man blir så trött då liksom typ spelt om man ska prova sådana saker. Så jag älskar sån här väskan. Så jag tänker att jag tar, för jag har faktiskt inga hemma ändå. Så jag tänker att jag kör på. Jag kör några sådana 10 stycken tänker jag i alla fall. Så tar vi liksom lite av typ varje smak. Så tar vi några cookie dough och sen tar vi några karamell så här. Och sen tänker att det är bra att bara ha den här liksom sen i vagnen liksom. Så. Och sen tar vi några till. Ska vi ta en till? Vi tar en pina till. Så, perfekt. Nu känner jag mig nöjd. Åh, herregud. Men de kostar faktiskt bara 10 kronor styck. Och jag tycker faktiskt det är värt att ha i väskan. Rekommenderar jag. Nu är vi nere på kattavdelningen. Och vi behöver kattfoder. Så tänker vi köra både på en sån här. För 90 kronor. Och sen också liksom en vanlig sån här. Whiskas. För 1 år plus. Och det kostar 30 kronor. Så tänker vi köra de 2. Och sen så hittar jag faktiskt också lite godis sånt. För jag vill att de ska testa. Det finns både liksom de godisarna som, liksom det finns ju så massvis med alltså olika godisar. Det här är de som, alltså de är obsessed med de här.
Speciellt de som är i lax. Alltså det här är liksom deras ride or die. Alltså riktigt helt sjukt. De blir nästan lite läskiga för att de vill ha det här godiset så mycket. Så tänker vi köra faktiskt några paket sån här. För att det här liksom, de har inte fått det på ett tag och jag känner att de förtjänar det. Så tänker vi köra på, vi har kört 3 stycken paket med lax. Och sen tar jag 1 paket med sån oxe. För att de gillar laxen mycket mer. Så kör på dem, alltså de kommer älska detta. Så kör på det. Och sen så tänker jag också, det finns faktiskt även sån här sticks. Och då funderar jag på om jag ska köra, för det här är liksom ännu fler sticks. Det finns både den i lax, sen finns det också, jag tror att det här är kyckling kanske. Nej, anka och kanin. Och sen så finns det också fågel och lever. Oj, fågel och lever, det är väldigt spännande. Men jag tänker att vi kör nog faktiskt den här. Ja, vi kör med en sån, bara för att jag ska testa liksom. För den är lite billigare, så tänker jag att det kanske, alltså man får tänka, de får tänka lite på min ekonomi, alltså det här är inte bra. Sen så har jag hört också att den här, att det är många katter som älskar detta. Och vi har faktiskt aldrig testat detta. Och detta är alltså då en liquid snack. Att liksom de, om man liksom typ liquid i en sån här liksom förpackning. Jag vet inte, det kan vara roligt. Det finns både då i lax, typ kyckling eller anka är nog där. Och sen också höna. Men jag tänker vi kör lax, för de, det är ju liksom lax de gillar. Så tänker jag så att det är största sannolikhet att de gillar den då. Och sen, det här vet jag inte om jag ska testa eller inte. Men jag tänker i alla fall också köra på en mjölk. 30 kronor. Sen lite kattleksaker och sånt. Vi har ändå fått 4 stycken nya katter, så vi kommer behöva liksom ändå en hel del. Och det här var väldigt söt. Det är lite olika grejer, lite så här grejer som plingar, vad ska jag säga. Och det här kostar 25 kronor. Så tänker vi köra den här, bara för att det är liksom, som en god blandning liksom. Sen tänker jag också kommer köpa det här, som är liksom 2 stycken sådana typ, om det är liksom bjällror på ena sidan och sen liksom fjädrar. Det här älskade Tiger och Chloe, eller spelt Chloe då, med fjädrarna. De var lite snyggt såhär, hennes barn kanske älskar det liksom, vem vet. Tänker vi köpa på dem i alla fall. Alltså det kommer ju ta det ett tag innan de kan kunna leka med det, men man ska alltid vara förberedd liksom. Passa på lite nu. Det här är ju liksom nästan lite som lösgodis tycker jag, alltså helt ärligt. Men jag tänker att vi ska ta lite olika, de har faktiskt lite nya grejer, typ de här. Jag har inte sett tidigare, alltså dock var ju, alltså ett år sedan det här, men ändå. Men jag tänker de här, för de liksom, de låter ju ändå lite härligt. Jag tänker det finns både rosa och blått. Så tänker vi ta båda för att de är, alltså färgerna, jag orkar inte snygga. Och sen finns det de här kanske lite tråkiga. Alla dessa kostar 6 kronor styck. Sen här har vi så många av att det finns inte. kanske ska ta en sån här, ska vi ta kanske, vi har gult då tycker jag. Ja men gult, jag har påskiga färger typ, men ja. Det är fler såna. Och sån här har vi. Om jag tänker vi kör på dessa 4. Det bästa 3 menar jag. Sen någonting som är extremt viktigt, det är ju sån här. Alltså liksom är en sele och med reflex. Det här tycker jag är så bra. Jag tänker att jag ska köra på en blå och en rosa. För att vi har faktiskt exakt de här hemma sedan tidigare. Men alltså man ser typ inte att det är reflex längre, för att de är liksom så använda nu. För liksom allting har typ slipats bort liksom. Så jag tänker att vi kör 2 nya. Det som behövs lite nya fräscha grejer. 60 kronor styck. Det är definitivt värt. Jag går inte i basket och jag är liksom inte såhär jättebasketproffs kanske, men jag tycker ändå att det är sjukt roligt att spela. Så jag vill köra faktiskt på en basketboll och den har faktiskt väldigt bra studs liksom, så jag ska försöka så jag kan. Okej, med vänstern också, det var svårt. Men jag tänker att vi kör på en sån, den här var liksom så snygg. Det fanns faktiskt också liksom typ lite mer, kanske inte classic kan jag inte säga, men så här vanlig kanske basketbollfärg. Det här var här lite annan textur faktiskt än på den här. Den här, jag tror att den var lite mjukare den där faktiskt. Och den här kostar 60 kronor, den andra kostar 100. Men jag känner såhär, ska det vara ordentligt liksom. Och då känner jag att det var... Men jag vet inte, jag tyckte om den mer, så jag kör på den.
här skorna från Pernilla Wahlgrens kollektion var ju så söta. Det fanns både en som var i lila, eller liksom en lila färg, och sen fanns också i blå. Jag tänkte att jag testar både 38 och 39 så här, för att, alltså det var ju jättesöt. Alltså hela min korg är typ fylld med skor, känner jag. Och det roliga var att jag trodde typ att Pernilla Wahlgren släppte typ så här, ett par skor typ, eller alltså det är bara de här typ. Men sen så liksom kollade jag en massa skor och bara, åh gud vad fina, gud vad fina. Och så bara, men gud, allting är ju Pernilla Wahlgrens kollektion. Jag förstod inte det, alltså efter ett litet tag, då förstod jag det. Speciellt när jag såg de här med Annasser. Men jag tog faktiskt, jag hittade inte de här, de här fanns bara i 39. Jag hittade inte de här i 38, men jag får lite kolla. Jag hoppas att de passar, de var snygga. Sen hittade jag också de här. Jag har tagit två utav typ varje, för att det är så här 38 och 39. Och sen de här också, som är lite högre. Och de här kändes som att de här kanske ändå kan vara bekväma, för den var klackar. Och sen dessa är också snygga. Och sen också då de här som visar. Sen kan jag testa dessa nu i alla fall. Jag börjar med att testa de här liksom från Pernilla Wahlgrens kollektion, som är liksom sneakers. Och alltså de är sjukt snygga. Du liksom älskar liksom själva detaljen här, och att det liksom är guld så här. Sen så är det också lite så här ananas här på sidan. De är så snygga. Jag tror de kostade 400, om jag inte minns fel. Alltså de här var så snygga. Älskar. De här var faktiskt också väldigt söta, tycker jag ändå. Alltså, jag tänker, alltså nu kanske man inte får så här jättesommar-vibe liksom. Men liksom typ såhär kjol kanske, linnebyxor, maybe. Alltså jag gillar ju verkligen liksom det här typ, alltså rosetten liksom, och typ såhär, ja, jag vet inte. Då har det shoppats lite skor, och jag köpte faktiskt båda de här sneakersna, för jag tyckte de var så snygga. Alltså älskade det här liksom, och den här designen, alltså åh, älskade. Och att det var liksom lite högre såhär också, tyckte jag var snyggt. Och sen också de här, för jag tyckte de var väldigt gulliga, och tänkte att de kommer vara snygga på sommaren sen. Men typ, någon kjol och linnebyxor sånt. Så de har shoppat redan innan man gått ut och rullade. Det känns ju riktigt stabilt alltså. Vi kollade liksom på en bänk förut, som är liksom typ en bambubänk, som var jättefin. Det var typ lite ostadig, men jag tänker såhär, det är mer typ inredningsbänk liksom. Och vi hittade faktiskt här 300 kronor. Och förra gången som vi var här så köpte vi liksom en stege, som är exakt i den här bambubänken. Så det kommer se så snyggt ut liksom, har på altanen som matchar. Så vi kör på den här. Och som ni ser så är den väldigt snygg, liksom väldigt snygg. Vi kan lägga in ett klipp på hur det ser ut om ni vill se. Nu är det äntligen dags för liksom skönhet och massa smyckeskrivet och sådana saker. Och jag hittade faktiskt lite smycken som jag tyckte var snygga. Både den här som ska vara så då. Alltså jag använder ju mest guldsmycken. Så jag tänker liksom att vi ska ta lite nya fräscha guldsmycken liksom. Så den här. Så jag säger liksom, det är bara typ vanlig. Vanlig typ tråd, snurrad tråd, jag vet inte. Sen tyckte jag också att de här var snygga. Jag älskar såna här. Som är liksom man sätter liksom i örat. Jag har ju inte några hål här, men då kan man låtsas som att man har det. Så de här i alla fall. Och sen tyckte jag också att de här som var liksom typ, som var liksom typ kulor så här, jättesnygga. Och sen också sån här som var med pärlor. Bra fokus också. Som var med pärlor. Så söta. Jag får lite kolla lite såklart vilka smycken och sånt jag vill ha sen. Men jag tänker att vi lägger ner dem i alla fall så länge. Mycket guld, hehe. Och kolla, det var smiley finns det. De har faktiskt massa ringar och sånt som jag måste kolla på. För att jag, alltså jag älskar ringar. Jag har alltid på mig ringar typ. Så jag ska kolla lite om de har någonting annat också. Som är kanske lite, här, lite färg och sådana saker också. Frågan är så att jag ska ta. Åh, oh, kolla de här. Det är sådana här med pärlor på. Den var ju söt. Kanske tar och lägger ner den här också. Så vi tar och lägger ner den också. Och sen ska jag kanske kolla faktiskt om jag vill ha den fast i silver också. Alltså jag tror att de hade den här. Ja. De hade den i silver. Frågan är om jag vill ha den heller eller den andra. Gud, man har beslutsångest. Alltså det här går inte bra. Jag tänker faktiskt att jag passar på att köpa ett sånt här. För att jag har faktiskt exakt de här hemma. Och det är de här jag använder mest. Innan använde jag alltid de här, sen använde jag de här. Och nu typ använder jag halvt de här, fast ändå typ, ja, vänta. Men jag har tappat bort de här så många gånger. Så tänker jag faktiskt att jag backar upp liksom ett nytt par. Så liksom ifall att jag tappar bort dem så har jag lite nya. För att jag har använt upp så här, alltså sådana för många gånger. De har faktiskt också massa sådana här liksom ploppar som det finns bakom öringarna. Så det finns både liksom lite blandat med både silver och guld. Jag har faktiskt massa sådana hemma, så att jag kommer strunta i det, men det kostar 10 kronor. Så att om man är sån som tar bort massa grejer så är det ju perfekt med sådana pluppar. Nu ska jag kolla på lite ringar, tänker jag. För att jag älskar ringar. Åh, det finns massa ringar. Oh, hur kan jag kosta 30 spänn? Ska vi bara se. Jag vet ju aldrig vilken size jag har. Jag tog faktiskt lite olika ringar för att lite kolla så här vilken jag tycker om sen. Men jag tyckte faktiskt den här var riktigt snygg. Som är liksom typ såhär skruvar. Jag har faktiskt, alltså den matchar typ med armbandet och sånt som jag får mig.
Och sen lite andra ringar. Alltså vi hade faktiskt lite olika sätt. Och jag vet inte exakt vilken storlek jag bara tog. Jag tog typ 18. Och någon 19 tror jag kanske tog. 18 tror jag på alla typ. Och sen sitter också det här. Som alltså då är alltså en wet brush. Och jag har testat detta så länge. Det är liksom perfekt liksom för alltså att skona håret när man har borst eller man har liksom blött hår. För att piggarna är liksom mycket smalare. Så det här är jag jättetaggad på för att testa. Och sen så hittar jag också bara vanliga hårband som är typ snygga. Nu är det äntligen dags för lite mer skönhet sånt som sagt. Och jag tänker att för att jag har lagt ner alla smycken och sådana saker här i. Men jag hittade i alla fall det här som jag älskar. Jag tänker ta typ en av de sista rosa för att rosa är ju så härligt. Liksom ansiktshandduk. 10 kronor. Alltså jag älskar det här. Jag tänker att så här, det känns fräscht att köpa en ny. Så jag använder inte samma hela tiden såklart. Jag tvättar ju dem och sånt. Men liksom bara fylla på liksom så man har någon ny i alla fall. Och sen har jag faktiskt också sån här hårband som jag inte visste att de hade. Jättesöta. Sen självklart så måste jag såklart också köpa bomullspads. Det här behöver jag faktiskt. Så jag tänker köpa nog 3 sen. Brukar inte de här kosta 5,95 i alla fall? Eller bara tänker jag helt fel. Jag brukar vara rätt bra på ullenfriser. Men ja, då kanske jag har ändrat det. Men sen just det, jag måste visa detta. Alltså jag är så glad. Det här alltså detta var typ de sista som fanns. Det är läppoljor. Alltså jag börjat älska lipoils ifrån Teknik. 25 kronor styck. Alltså ni kommer ju såklart få en halv på allt det där också. Men jag köpte 2 stycken. En som är i strawberry och en som var i mint. Vi har snygga fackningar också. Så de. Och sen när vi ändå är här så ska jag passa på att köpa tops. Tops ifrån tops. Jag tänkte att jag ska kolla lite bland hårprodukterna. Alltså jag är så dålig liksom på så här, alltså hur man ska styla håret och sådana saker. Men jag tänker i alla fall att typ så här, hårolja tänker jag ändå bra. Och sen typ, det här har jag faktiskt hemma. Alltså för att skydda håret från värme grejer. Men jag tänker typ hårolja. Jag tänker att det finns ju både den här liksom, ifrån Proffs. Och sen finns det också den här ifrån Svartskov. Jag tänker att jag kanske ska köpa den. Ja, jag tror jag köper den. Och sen en vanlig skönfaktning. Alltså älskar den här från L'Oréal Paris. Alltså har inte testat den, gör det verkligen. Jag så verkligen brukar älska liksom plocka en massa naglack och så här, ha hitta massa fina naglack. Alltså nu är det typ lite så här, lite kaos. Jag letar efter vitt naglack men hittar inte ett enda typ förutom det här som ser jätte sad ut. Men jag tänker att jag tar ett sån här fast dryer för det älskar jag. Sen så har jag sett att de har fått in massa X-lash produkter, alltså ett X-lash, X-lips, X-brows, alltså massa sådana saker. Som har lite bryngel och lite sådana saker. Men jag hittade det här. Det kostar dock 400 spänn, men jag är väldigt länge att testa. Jag tror att det är billigare här än vad det är liksom, på vanliga ställen. Och ett av deras liksom, berömda fransserum. Så det här, alltså, jag känner att jag måste testa detta. Sen så vill jag jättegärna testa den här alltså, ögonmasken också. Men jag känner att jag kan inte lägga så här, alltså, 400 kronor på det här också. Så jag känner att jag får välja en och då väljer jag ändå den här. För det här är väldigt länge att testa. Dessa var ju bara för coola. Så jag måste faktiskt, det här Girls Night Out. Alltså brickt och kolla. Och sen finns också en sån här Girls Night Out. Eller Girls Night In. Och så är det sådär. Oh, den här måste vi ta. Nu är det lite fika paus. För jag känner att vi behöver lite energi. Så jag tog en kladdkaka och min mamma tog en kärleksmums. Och sen cola och banan för att vi är lite hungriga. Jag kollade faktiskt lite bland väskor och sånt. Och hittade den här. Och jag ska visa, för jag tyckte den var så fin. Liksom Björn Borg. Och så är den liksom jätte liksom classy. Och jag tror den skulle kosta typ så här. Jättemycket. 140 kronor. Taget. Alltså den var jättefin. Tänk typ så här, kanske till stranden. Vad som helst liksom. Jag behöver faktiskt en plånbok. För alltså, tidigare så hade jag liksom typ alla mina kort i mitt liksom fodral. Men nu har jag liksom ett annat fodral. Alltså bara liksom. Alltså inget så här, ett fodral som man så här stänger över. Vad säger. Vilket gör liksom att jag inte har typ någon plats för att ha mina kort. För du vet, lägget och allt sånt där. Så att jag tänker att det här blir perfekt. Jag behöver faktiskt ett fodral. Och sen kan man liksom öppna det här såklart. Och så finns det liksom massa fack och sånt. Det kostade 90 kronor. Jag tänker att det är som svart. Det fanns också typ, eller här var en annan. Det fanns i rosa, liksom lite beige, lite vitaktig typ. Och liksom, det fanns lite olika färger. Men jag tänker att svart är liksom, det är så här. Det är alltid lite classy liksom. Nu är jag inne och provar lite kläder och sånt. Och jag hittade faktiskt den här skjortan. Som är liksom, nu har jag vikt upp den här. Men det är liksom, det är svårt att visa. Den är så här lång egentligen, armarna. Och jag har liksom knäppt upp den här. Men jag tycker liksom att den faktiskt... Jag tyckte jag var snygg. Jag gillar liksom verkligen färgen. Nu är jag liksom... Jag vet dock inte hur bra man ser i detta ljuset. Men det är liksom verkligen så här snygg skrikrosa. Alltså verkligen. Jag tänker såhär att... Jag tycker att den ser bra ut. Jag gillar verkligen. Den här kostar 250 kronor. Till sommaren. Liksom, det är så här linne. Liksom linnematerial. Men jag gillar verkligen det faktiskt. Sen testar jag även den här. Och den här faktiskt... Den här är medium. Det är så... mysig. Alltså materialet är liksom verkligen typ
to die for. Det är liksom så mysigt. Det här är liksom typ öppet här. Och sen är det liksom öppet också liksom på sidan här. Nu kan man ju liksom välja om man vill typ kanske så här, sätta in den. Kanske det blir lite konstigt med tanke på så här, hur modellen och sånt där. Men det är liksom en sån här. Alltså jag tycker verkligen om den. Jättefin. Den här kostar typ, vad kostar den? 180 tror jag. Ja. 180. Den var så här i taget. Och så är det liksom på själva den här så är det liksom en typ ring så här. Absolut. Och sen det sista plagget är alltså då det här plagget. Som är liksom, det här är faktiskt extra small. Jag brukar vanligtvis ha small eller medium. Men jag vet inte om jag brukar ta fel eller någonting. Jag kommer inte ihåg om detta var liksom, om detta var att det bara fanns extra small eller inte. Men det sitter i alla fall ändå bra faktiskt. Liksom snygg. Jag gillar liksom att det är liksom själva de här knapparna. Alltså nu är jag ju, oh, jag är så blek. Men liksom, jag gillar verkligen det här liksom. Det här liksom typ såhär lite skjortaktigt. Liksom såhär lite knappar och så. Och så liksom vanligt, vanligt basic typ. Men snygg. Vit liksom. Det kostar 80 spänn. Det kan ju vara snyggt sen på sommaren. Nu har jag precis kommit ut ur lägret och har liksom packat upp alla mina grejer och sånt. Och det kommer definitivt komma halv på allt detta, vilket det verkligen inte tar att missa. Nu ska jag ta och åka hem och käka mina såna här Nutella and Be Ready. Och sen har jag också köpt här Nutella and Goes, jag vet inte. Och så ska jag dricka mitt vatten som jag hade på vägen hit också. Riktigt, riktigt trevligt. Men i alla fall, glöm inte att kommentera om ni vill se fler shoppingvideos. Och om ni är taggade på halen, för den kommer definitivt komma snart. Och det ska bli så roligt att såhär, testa alla kläder och liksom lite outfit inspo och liksom visa alla, visa allting jag köpte helt enkelt. Så det är så roligt, så att, glöm inte att kommentera om ni är taggade helt enkelt. Ja. I alla fall, om ni har videon, tumma upp, skriv kommentarerna och glöm inte att prenumerera så jag är jätteglad. Syns i nästa video. Hejdå!